Det trilaterala avtalet mellan USA, Storbritannien och Australien markerar ett maktskifte i Stilla havet. USA säger att åtgärden att ge Australien tillgång till teknik så att de kan bygga kärnenergidrivna ubåtar inte är att motverka Peking. Men en australisk försvarstjänsteman inom regeringen sa till BBC att det visar att de tre nationerna drar en gräns mot KKPs dominans i regionen. Och en korrespondent för nationell säkerhet på Washington Times, Bill Gertz, har en liknande uppfattning. And so this is really stating very clearly to the Chinese that the United States, Britain and Australia are forming a new alliance because of the strategic threat posed by China, and in particular by the Chinese Navy, which again we've seen a rapid expansion in very modern high-tech warships with all kinds of advanced missiles. Och på tal om Kina lovade general Milley tydligen sin kinesiska motpart att tipsa dem om USA skulle inleda ett anfall. Enligt flera nyhetskanalers förhandsvisning av journalisten Bob Woodwards kommande bok Peril gjorde Milley detta för att han trodde att Trump skulle tappa fattningen. Milley försvarade samtalen och sa att Trumps tjänstemän kände till dem, men Gertz säger att det är lögn. I spoke with senior Trump administration officials who said they were unaware of it, and obviously it undermined their efforts to put pressure on Beijing, which was part of a major strategy at the for the Trump administration. Gertz säger att det kan finnas en anledning till att Milleys samtal för att blidka folkets befrielsearmé är befogade. Det är om det faktiskt fanns information om att Kina felaktigt trodde att USA skulle attackera. Men Gertz säger att det måste finnas någon form av försumlighet om Trumps tjänstemän verkligen aldrig fick den informationen. That's almost a criminal negligence on the part of the intelligence community. So we've got to find out, we've got to get to the bottom of this whole scandal. Well, I really see it as an emerging scandal because it involves what appears to be, based on what was in the Woodward book, a usurpation of the civilian control of the military. You have Milley saying basically he's in charge of the military and going to ignore what the commander in chief and the chain of command. Och så över till Taiwan, där landet kommer att öka sina försvarsutgifter med cirka 8 miljarder dollar på grund av vad de kallar ett allvarligt hot från Kina. Gertz säger att de missiler Taiwan planerar att bygga kan avskräcka Kina.